Alltså lägg av, vad härligt väder det är. Och välkomna till en ny vlogg när själen bara spritter av energi. Och vi är ju ute i tunnelväxthuset. Det är så galet härligt. Och det var så roligt med missarna, Mette. Eftersom du inte trillar in i kameran än. Och alltså... Man vet inte vad man ska göra. Man blir helt salig. Och du då, Vera? Vad ska jag hitta på med dig? Ja, vi har det så härligt. Om barnen håller sig glada så hoppas jag hinna så lite här ännu. Har massor med blommor. Och det är så sent. Och det är så sent. Så, ja. Wow, vad skönt och fint det. Och jag är så himla glad för att i helgen nu, det är måndag idag, så har vi gjort färdigt så långt här inne i med att gödsla upp. Alltså vi har flyttat all jord i. Är det Vera? Ja. Hej. Vi har flyttat all jord i lådorna och grävt ner både hästgödsel och det har varit gödselbädd från djuren och det har varit hönsgödsel. Så alltså det har varit all blandning. Samtidigt som vi fått ner på kaffilådorna. Så det finns massor med energi och näring nu då till allt som ska växa här framöver nu. Så ja. Hej! Åh, nej gud, ni får hänga med idag. Det här är underbart. Åh, jag blir hög. Jag blir hög på det här. Jag blir riktigt, riktigt hög. Och du är med, Mette, verkligen. Det är verkligen ett jättegäng med perenner som jag vill så i år igen, fast att jag gjorde så mycket förra året. För jag vill verkligen satsa på en trädgård där det är massor med blommor för bin och humlor. Och så vill jag ha ett rikt insektsliv i min trädgård. Så det ska vi satsa på. Det ser ut hur tulpanerna var. Oj, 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 oj. Oj! Låt se korta.